Vi ska titta på en andra metod att knyta sitt bälte. Bälte heter på japanska obi. Dra ut en bit av bältet så mycket som möjligt att det ska finnas kvar när ni är klara. Dra bältet ett varv runt höften. Dra åt. Dra ett varv till. Stick under bältesänden under bältet och dra fram det. Kolla att ändarna är lika långa. Dra åt. Och gör en enkel knut. Här visas samma sak i bilder. Och så visar vi videoavsnittet i repris en gång till. Dra bältet två varv runt höften. Stick bältesänden in under bältet och dra fram den. Korrigera längden om så behövs och avsluta med en enkel knut.